Hej tittare och välkommen till min sista del i Let's Play-serie på Wii Sports. Till Nintendo Wii. Det finns dessutom andra alternativ, typ av träning, men jag vill fokusera på de här, är det tänkt så. Vem vet, kanske ska jag visa de här om det blir ett senare tillfälle. Så, och denna gång blir det boxning. Ah, ja. Här klarar jag av. Får se vem som blir motståndare. Hiroshi. Ah, ja. Round one. Fight. Kom igen nu. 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 Där fick du. Ja, du orkar en omgång till. Kom igen nu. Oh ja, då var det slut på den ronden. Round two. Oh ja. Fight. Där fick jag dig. Kom igen. Det var ju en lätt match det här. Och den här boxningsmatchen blev ju kortvarig. Ja! I am the greatest, som Muhammad Ali sa en gång. Ja, och det var min boxningsmatch ni fick se, så tackar för visat intresse för den här gången då. Tack och hej!